När jag pratade med Stefan häromdagen så frågade jag vad han tyckte jag skulle prata om. Och då sa han, börja med att berätta om dig själv, vem du är. Och det kändes ju lite konstigt faktiskt. Men som samordnare med inriktning på FoU på Riksantikvarieämbetet så kommer jag ha kontakt med många av er i framtiden. Och det kanske finns en poäng att berätta vem jag är. Så en minuters egotripp här kan vi börja med. Jag skrev avhandling för Uppsala universitet om bronsålder, kulturs, 2002. Sen har jag jobbat med forskning och uppdragsarkeologi om vartannat och lite undervisning på Uppsala universitet, på SAU och sen på Kalmar läns museum. Jag har jobbat med GIS, det vill säga geografiska informationssystem, sedan 1994. Jag tror jag var bland de första arkeologerna i Sverige som höll på med det. Och sen har jag jobbat med massor med undervisning. Och uppdragsarkeologi har jag hållit på med i väldigt stor utsträckning. Och i det arbetet så ingår ju allt. Jag har varit projektledare. Det ingår mycket arbete med olika typer av analyser och forskning och massa andra sådana saker. De senaste 13 åren har jag varit på Kalmar läns museum. Och där har jag då jobbat mycket med, inte bara med uppdragsarkeologi utan just den här förmedlande biten, hur utåtriktad verksamhet, hur når man vanliga människor, hur pratar man. Och en del av er har kanske sett mig förr, om ni inte sådär. Och det är förmodligen i samband med Sambeborgsprojektet där vi har grävt en fornborg på Öland med en massa saker och massa guld. Och som en liten bonus där så har vi just fått pengar från Riksbanken för att tillsammans med forskningslabbet, Kerstin Lidén sitter där och är projektledare, för att forska om fornborgarna på Öland. Det kommer jag jobba med lite grann, men bara som en bisyssla. Min huvuduppdrag kommer vara här, fortsätta här på Riksantikvarieämbetet. Så ni kanske får se mer av mig i de här sammanhangen. Men det var inte det jag skulle prata om idag, utan jag går över till vad vill Riksantikvarieämbetet med sin FoU-verksamhet? Jag började jobba med det här i januari. Vi har en relativt ny riksantikvarie, Joakim Malmström, och en rätt ny överantikvarie, Susanne Tidén, som började nu i april. Båda de har en forskarbakgrund och vi ändrar lite riktning på FoU-verksamheten på ämbetet. Tidigare så har vi jobbat mycket med bevarande frågor, förvaltning. Nu riktar vi oss mer mot det vi kallar för kunskapsuppdraget. Det vill säga forskning och utvecklingsfrågor kommer få en större roll på Riksantikvarieämbetet. Som ni förstår, en myndighet ändrar inte riktning så snabbt. Men det är ändå så vi har börjat lite grann med FoU-utlysningen vi hade i våras. Och där vi kommer att jobba mot de här målen. Till exempel så jobbar vi med att identifiera och fylla kunskapsluckor. På lång sikt så vill jag ha genomslag i nationell forskningspolitik. Det vill säga att vi vill att kulturarvsvärden ska räknas politiskt också. Nu så i den senaste forskningsproppen så nämns inte kulturarv överhuvudtaget. Vi vill gärna att det här ska bli en viktig del. Ska vi jobba med social hållbarhet så behövs kulturarvsaspekten på många olika sätt. Den har inte funnits med förut. Som ett led i det så vill vi också ha ett ökat genomslag i samhällsdebatten och samhällsbyggnadsprocessen. Vi vill att folk när de ska diskutera kulturmiljö, kulturarv, ska ha evidensbaserad forskning i sin bakgrund när de börjar prata om saker. Det vill säga att det ska finnas någonstans vi ska kunna tillhandahålla information som vi uppfattar som sund och baserad på riktig forskning. Ni kanske förstår vart jag är ute efter där. Undvika lite fake news och sådana saker. Vi vill också få genomslag i internationell forskningspolitik genom svenskt deltagande i EU-satsningar. Och det är delvis det som Stefan och Marie precis har pratat om. Och vi vill också tillhandahålla koordinerad och tillgänglig forskningsinfrastruktur med inriktning på kulturarvsforskning. Och det är också lite det som ni har pratat om. Och om ni har tittat på vad Riksantikvarieämbetet håller på med tidigare, utlysningars inriktning och sånt där, så vet jag som själv har suttit utanför för inte så länge sedan att man undrar, men varför håller ni på med just det här? Varför tittar ni på det där när det finns allt det här roliga som ni skulle kunna göra?
Ja, det finns ju då vissa saker vi måste ta ställning till, som vi måste ta hänsyn till. Vi har fått instruktioner och regleringsbrev från regeringen som talar om vad vi ska göra. Vi kan inte välja fritt. Det finns nationella mål för kulturmiljöarbetet och kulturpolitiken som vi också måste ta hänsyn till. Jag säger inte att det är ett problem att ta hänsyn till, men det är ändå sånt sak vi måste utgå från det. Det finns en strategiska mål som vi har satt upp på myndigheten, vart vi är på väg, som vi också ska ta hänsyn till. Och sen har vi gjort prioriteringar inom de strategiska målen som pekar ut ännu mera detaljer. Och sen så har vi gjort flera genomstudier, genomlysningar och förstudier för att se vad vi har satsat på tidigare, vad finns det för behov framöver, vart bör vi gå. Alla de här sakerna styr oss när vi diskuterar vad är det för FoU vi behöver i framtiden. Och det är också det som styr vår utlysning. Målen för kultur är ju en viktig utgångspunkt. Jag lägger upp de här lite snabbt. Jag tänker inte att ni ska läsa igenom dem, men ni ska veta att de finns. Jag som då jobbandes på ett museum, jag hade ju då tidigare legat väldigt långt ifrån de här. Nu ligger vi mycket närmare. Men det är sånt som ligger bakom vårt tänk om hur vi ska jobba. Också det nationella målet för kulturmiljöarbetet. Vi har också instruktionerna. Och det som är orange markerat här, det är de delarna som är viktigast. Och de här instruktionerna står det också rätt fritt att faktiskt tolka själva. Punkt 6 där till exempel, 2.6, verka för ökad kunskap grundad på forskning och samverkan. Ja, vad betyder verka för ökad kunskap? Liksom? Det kan vi tolka rätt mycket själv. Så att vi håller på att diskutera här och tolka om de här, eller liksom analysera vad menar vi? Vad menas egentligen? Hur långt kan vi gå när vi diskuterar vilken typ av forskning vi tycker är viktigt och relevant? Ja, ganska långt kommer vi fram till. Kunskapsförsörjning och metodutveckling, ganska långt kan vi gå där också. Vi kommer att gå längre än vad man har gjort tidigare, tror jag. Så det vi gör nu för att komma vidare med det här arbetet är att vi satsar på kunskapsuppdraget. Det vill säga, vi tycker att forskning och utvecklingsfrågor är viktiga och vi kommer att vilja jobba mer intensivt med det. En sak vi vill skaffa oss är till exempel en nationell överblick över kulturarvsforskningen. Det är ingen av oss som har, inte inom ämbetet och inte annars heller. Så det ska vi försöka skaffa oss. Vi ska identifiera kunskapsluckor och i förlängningen också försöka, ja, vi ska inte fylla i dem, men vi vill gärna se dem ifyllda. Vi vill starta ett kansli för stöd och matchmaking för forskningsansökningar. Det vi ser är att inom kulturarvssektorn, de ansökningsformerna, de ser folk ganska lätt och förstår. I alla fall de som jobbar på universitet eller kanske på statliga centralmuseer. Medan däremot museer ute i landet, länsmuseer, har svårare att söka pengar där. Och när vi dessutom kommer till sådana här utlysningar från Formas eller Forte, där det handlar mer om gränsöverskridande forskningsansökningar, så är det svårt för folk att se hur de kan söka, att de kan söka och med vem de ska söka. Så vi vill starta ett kansli för att kunna stötta folk i det här arbetet. Dels liksom visa att den här utlysningen finns och vi tolkar det som att det betyder det här, det vill säga att ni skulle kunna söka. Ja, men vi behöver någon att söka med. Ja, men vi har en där borta som skulle passa jättebra här, prata med varandra. Vi ska börja med lite på experimentellt stadie och se hur det här kan fungera och om det fungerar. Och sen så får vi se vart det leder till i förlängningen. Jag tror att vi börjar med att rikta oss till museer, för det är där vi har identifierat ett behov. Så att vi får se vart det här hamnar i förlängningen. Men när det gäller just Heritage Science så ser jag att där skulle man kunna faktiskt göra en insats. För folk vet inte riktigt vart de ska vända sig, vem de ska prata med. Eller ens att de kan prata med någon. Så där tror jag att vi skulle kunna gifta ihop olika intressenter för olika ansökningar. Sen vill vi också ha ett externt forskarråd så att vi kan få input. Inte bara inifrån vår egen myndighet utan från akademin och kulturarvsaktörer och andra myndigheter.
Vi ser Kulturarvslabbet som en facilitator för engagemang i heritage science-frågor. Det vill säga vi behöver en insats. När vi ska prata om att ingå i olika EU-sammanhang så behöver vi någonting som säger att ja, vi har det här, vi satsar in, vi lägger in det här. Och då har vi heritage science-frågan hos oss som vi kommer fortsätta att jobba med. Och vi är, vad heter det? Tanken är att vi också då ska kunna börja diskutera heritage science mer, lyfta frågor mer i Sverige. Vi vill se fler utbildningar till exempel med den inriktningen. Det här projektet som jag är med i tillsammans med Kerstin här till exempel, det är ju väldigt mycket tvärvetenskap och analys i det. Men vi har aldrig använt benämningen heritage science när vi har pratat om det programmet. Men det är många som jobbar med heritage science utan att de ens tänker på att de kan ha den etiketten. Sen vill vi också ha plattformar, det vill säga vi vill göra forskningen tillgänglig för andra forskare, men också för intresserad allmänhet, journalister och så. Och vi ser ett stort problem att det är svårt att få tag på den informationen eller ens veta att den finns. Så vi vill gärna försöka samla den här informationen på en plattform inom Riksantikvarieämbetet. Dels det som vi själva är med, men också andras forskning. Det där får man bygga upp efterhand, såklart. Det är ingenting som man bara snor ihop på en kvart. Men det är ändå en ambition att vi ska göra forskningsresultat och forskningsinfrastruktur tillgängliga. Så att folk ska veta att de finns och kunna dra nytta och använda dem. Det är ju liksom meningslöst att forska om ingen använder det. Vad gör vi mer praktiskt då? Ja, vi har ju vår utlysning varje år där vi har 20,5 miljoner att dela ut. Det är inte särskilt mycket pengar, men vi försöker ändå rikta de här 20,5 miljonerna till de här områdena som vi fokuserar på. Och just nu så fokuserar vi på utlysningen på tre saker. Kulturarv, krishantering och klimatomställning. Kulturhistoriska värden i bebyggd miljö. Och museernas digitala omställning med inriktning på forskare och samlingar och lärande och pedagogisk verksamhet med inriktning på digitala media. Så att det här är sådana områden som vi har pekat ut just nu, att här behöver vi mer kunskap. Här har vi kunskapsluckor som behöver fyllas. Sen finns det ju många andra kunskapsluckor som vi också identifierat som vi kommer att jobba vidare med på andra sätt. Men en sak som vi gör också är att vi är med i ett projekt som heter ARCHE. Alliance for Research and Innovation Cultural Heritage Europe, som är ett projekt som håller på i 3 år, och det är då många EU-länder med här. Och det vi ska göra är att vi ska skapa en, vi börjar med att göra en foresight analysis, det vill säga en långtidsframtidsstudie där vi försöker identifiera vilka kunskapsluckor det finns, vilka behov som finns i framtiden. Så att vi ska kunna sätta upp en struktur för hur vi ska hantera det. Och vår förhoppning är att kunna bygga ett underlag, och då kommer flera av er här idag att kunna ingå i den här alliansen så småningom. Och förhoppningen är att vi ska kunna göra ett program till slut, en sån här EU-program, det vill säga att man ska kunna gå in och söka pengar i framtiden. Så ni kommer, många av er, bli kontaktade av mig framöver, mig eller någon annan från oss, för att prata om just det här projektet, ARCHE-projektet, eller andra samverkansfrågor. För det vi kommer göra mycket nu är dialog och samverkan med er där bortanför ämbetet. Ja, tack så mycket.